Välkomna. Ja, när Ulf Kristersson tackade jag till att bli Moderaternas partiledare, då lämnade hustru Birgitta en framgångsrik karriär inom PR-branschen. Nu har hon sållat om och studerar till präst. En dröm faktiskt som har gått i uppfyllelse. De träffades i ungdomen och nu håller de fortfarande ihop. Jag tror det är 30 år de firar som gifta. Ännu mer sedan de var ihop. Och sitter nu här. Välkomna hit. Tack så mycket. Birgitta, kanske ska fråga dig. För du och jag var ju från början och har varit både intresserad och engagerad i politik. Mm. Även om ni har tyckt olika ibland, har jag förstått. Vad tänker du om Nyamko Sabuni som nu vann sin linje här och vill ha en borgerlig regering? Och vilket kan innebära att man öppnar upp för Sverigedemokraterna? Jag tycker i första hand så är jag imponerad av Nyamko som person. Jag tycker att hon är stark. Hon står i svåra frågor. Hon är imponerande. Båda fötterna på jorden. Jag känner henne sedan tidigare. Vi har jobbat ihop ibland. PR-branschen har hon varit också. Precis. Mm. Så det tycker jag är. Hon är i ett tufft läge. Det kanske kan innebära ett steg närmare mot statsministerposten om det blir en sån valseger. Hur kommer det påverka ditt liv? Det är svårt att säga. Jag tror att vårt liv som familj kanske redan har påverkats väldigt, väldigt mycket. Det steg som Ulf tog för några år sedan genom att bli partiledare. Det är ett väldigt annorlunda liv. På vilket sätt? Ja, men i vardagen förstås. Det är en annan livssituation som vi vuxna, vi kan hantera det. Men för familjen är det förstås det är tufft. Mm. Det vill säga, har man en pappa som är partiledare så är det mycket jobb kvällar, helger. Jo, men det är väl det ena. Det är klart att man har någon slags permanent jour. Ja. Det är ju fler jobb än partiledarjobb som har det faktiskt. Mm. Så det ska man väl säga. Men det är också det här att man är ändå lite påpassad hela tiden. Och alla barnens kompisar vet att man är partiledare. Och det är liksom det. Jo, men det sätter ju lite prägel på det där. Mm. Barnen brukar skoja ibland om så här, de ska ha en skylt om de går på stan. Så här, ja, det var han. Så de ska hålla upp efteråt när människor tittar och så där. Jag menar, och sånt. De är påverkade av att du både är en offentlig person och är en politisk person, naturligtvis. Men jag måste ju be dig naturligtvis kommentera det som hände, för att det var en hård strid och Nyamko Sabuni har ju stått upp för den här linjen. Hon vill ju lämna januariavtalet efter valet och och hoppas att det blir en borgerlig regering. Dels säger jag som Birgitta att Nyamko personligen är imponerande. Vi lärde känna varandra för 10 år sedan i regeringssamarbete. Men jag tycker också att det är klart att ytterligare ett borgerligt parti vill byta regering. Tycker jag självklart är jättebra. Därför det behövs väljare och partier som vill samma sak. Mm. Så jag tycker att det är mycket bra att ändå ett parti tar ställning för maktskifte. Och så noterar jag att Stefan Löfven i Dagens Tidning säger att även Liberalerna är nu ett hot mot demokratin. Hon är i gott sällskap kan jag säga. Men det är ju också Sverigedemokraterna som väldigt mycket har styrt politiken de senaste åren. Alla partier har varit tvungna att förhålla sig till det här partiet som växer och blir allt större. Så att det är ju ett splittrat parti, Liberalerna. Och det finns ju samma känsla antagligen inom Moderaterna. Ja, jag skulle säga så här. Att partier får ju det utrymme man bestämmer sig för att ge dem. Om man bestämmer sig för att enda målet man har är att inte prata med ett eller möjligt. Ibland är det två partier. Ibland är det både vänstern och Sverigedemokraterna som man inte ska prata med. Om man bestämmer sig för det, då kretsar ju allting kring det parti man inte får prata med. Om man istället bestämmer sig för vilka sakfrågor tycker vi ungefär lika om. Och då kan man ju både prata med Vänsterpartiet där man tycker lika som dem. Eller prata med Sverigedemokraterna i andra frågor där man tycker lika som dem. Och få någonting gjort. Det är väl där någonstans tycker jag som det skaver i svensk politik. Birgitta, pratar ni mycket politik här? Aldrig faktiskt. Det gör ni. Ja, det gör vi. Tycker ni lika? Nej, men grundläggande värderingar är ju klart. Att om man har levt ihop i 30 år så är det klart att vi har delar en grundsyn. Mm. Men om vi tycker lika eller frågan, nej, men det gör vi ju inte. Och med tre tonåringar eller tonåring plus hemma så är det klart man tycker olika. Mm. Och vi pratar väldigt mycket politik och väldigt mycket samhällsfrågor. Men vi pratar också om de här som ni var inne på nyss, villkoren i att vara politiker. Mm. För det är, jag tycker att bara på några månader så har det klimatet förändrats i Sverige på det sättet att det för tjejerna är en tuff värld
när landet, du skojar om det nyss, du skrattar nyss och säger att statsministern säger att Nyamko är ett hot mot demokratin. Mm. Men om man är 17 och landets statsminister hävdar att ens pappa är ett hot mot demokratin, då har man gått ganska långt. Mm. Och det kan man skoja om. Mm. Runt vårt köksbord är det inte på skoj, kan jag säga. Nej, för där blir det en diskussion kring det här, eller? Ja, det blir en sorg. Oro. Mm. Det blir en sorg. Det blir en oro. Som, från mig som mamma blir det ilska. Mm. Jag blir förbannad därför att jag inte tycker att det är inte ett rimligt samtalsklimat från en statsminister. Så visst, det är något vi som vuxna och i det här spelet kan vi skoja om det. Nej, hemma vid köksbordet är det inte på skoj. Och det är kanske bra att det finns ett sånt köksbord, för man kan bli lite hårdhudad i det där. Absolut. Politiska spelet, tänker jag. Verkligen. Men det är nog väl, man kan ju lätt ha en väldigt professionell attityd på det, men klart, sitter man hemma med vid en vardagsmiddag, då blir ju av naturliga skäl helt annan attityd kring det hela. Och lägger man sen då hela liksom Instagram- och Facebook-språkbruket på det här, så blir det ganska brutalt faktiskt. Mm. Jag vill inte att mina tjejer ska uppleva att det var inte för den sortens politik jag gick in i politiken. Vi får se hur det blir, för att det är ett hårt klimat i samhället överhuvudtaget idag, i språkbruk och inte minst på nätet. Mm. Vad gör du då med ditt engagemang i kyrkan och i din utbildning? Du studerar nu till teolog. Du bestämde dig också, om vi ska backa lite tillbaka, för att du skulle, ska man säga, steppa tillbaka när Ulf blev partiledare. Och sälja företaget som var oerhört framgångsrikt, det PR-företaget som du hade. Mm. Vi hade ju några dagar på oss att prata ihop oss i familjen hur det här skulle gå till. Och då kan man ju, det här med att jobba mycket senast, som du sa, sena kvällar och så, det är ju i vår familj inga konstigheter. Det har vi alltid hållit på med. Men att ha två parallella karriärer på det sättet, det tror inte jag fungerar om man har tonåringar. Och vi har alltid, i 30 år nästan, kan man säga, växeldraget. Någon gör något stort kul på jobbet och någon annan är mer hemma. Och nu är det så här. Mm. För 30 år sedan så var min plan att läsa teologi. Sen kom livet emellan och massa andra saker hände, och jag har haft ett jätteroligt jobb och ett jätteroligt, ja, jag har gjort så mycket roligt professionellt. Men nu så situationen i livet gjorde att jag fick liksom tänka om lite grann. Kom och sätta dig i skolbänken. Och sätta mig i skolbänken. Och börja plugga. Ja. Mm. Gammelgrekiska. Ja, nytestamentlig grekiska. Det är en viktig skillnad faktiskt. Ja, det är det. Har jag fått lära mig, kan jag säga. Och du har ju, om du har haft Birgitta vid din sida som har varit troende hela tiden. Mm. Det har varit en viktig del av henne och hennes liv. Mm. Så har ju du varit en sån som har gått ur Svenska kyrkan en gång i tiden. Mm. Och sen gick in igen. Mm. Men hur förhåller du dig till tro? Nej, men det är en intressant fråga. Jag brukar ofta säga att länge var jag allmän sympatisör men inte medlem. Nu är jag både sympatisör och medlem. Jag ska inte säga att jag är varmt troende, det är jag inte. Men jag har alltid tyckt att jag har alltid gillat liksom religiösa diskussioner och sånt där. Och liksom de etiska dimensionerna. Så det ligger mig nära. Men det är klart, nu får man ju en ganska rejäl dos. Och dessutom tänkte jag att man bor granne med domkyrkan och spenderar mer tid i Strängnäs domkyrkan än de flesta människor. Så är det en viktig del av livet, det ska jag säga. Du har ju redan fått börja predika i din utbildning. Men du får inte ta på dig den där prästkragen ännu. Jag är inte prästvig. Du är inte prästvig, men du har predikar. Absolut. Ja. Vad är det som gör att det här är äntligen en dröm som går i uppfyllelse? Vad skulle du säga att det är? Ja, men hela vändningen i mitt liv kom kanske delvis praktiskt, eftersom det blev som det blev i vår familj. Och sen så... När Ulf blev partiledare. Ja, precis. Ja. Sen hade vi också en kris i vår familj när barnens ena kusin tog sitt liv. Och det var 2016. Och mitt i den där krisen, vi är en stor familj med många kusiner och många vuxna och barn som mådde naturligtvis oerhört dåligt i den där perioden. Och mitt där och då så tänkte jag också att de yrkesår jag har kvar skulle jag nog väldigt gärna vilja jobba så nära människor som möjligt i livets riktigt stora frågor. Och eftersom jag bottnar i min tro i de frågorna så vill jag kunna dela med mig av det. Jag vill kunna få finnas där och inte prata PR-strategier och inte prata produktplaceringar eller vad det än är. Jag vill kunna prata om det som är viktigt på riktigt. Försöker du inspirera då din man här att använda sig av de existentiella frågorna? För det är inte alltid så att politiken eller politiker uttrycker dem. Det är mycket sakpolitik. Och inte de här stora existentiella värderingarna. Pandemin har varit ett ganska intressant exempel på det. När vi möts hemma och vi
Vi ser lite olika saker, tror jag. Jag har varit så här, vänta nu. Testningen. Kom igång med testningen. Eller, varför är inte vaccinet här när det funkar i Israel? Varför? Och du har mer sett människor som lever i ensamhet. Människor som inte har någon att vara med överhuvudtaget. Så att, vi har pratat mycket om ungdomar i pandemin. Vi pratar om ungdomar som nu liksom får halva gymnasiet bestulet. Och... Tycker du de frågorna har fått mer fokus nu under pandemin? I politiken? Jo, men jag tror vi alla tänker mer på det. Men sen är det så att politiken är också lite instrumentell. Så här. Mm. Liksom, vilka problem kan man lösa? Och det är väl alldeles uppenbart att många problem kan man lösa i politiken. Men det finns också problem som är mänskliga som det faktiskt inte finns någon voteringsordning för. Så att säga. Mm. Jag tänker också på värderingar. Du sa ju överraskande att du tyckte, eller många blev överraskade tror jag, att Sverigedemokraternas värderingar har förändrats, tycker du, över tid. Stämmer det att jag citerar det? Ja, jag tror jag sa så här, jag tycker deras arbete i riksdagen, deras retorik i riksdagen tycker jag har varit väldigt konstruktivt, precis som alla andra partier under den här pandemin. Men du pratade värderingar också? Ja, vi var nog inne på värderingar också. Det är klart att det finns, men det finns ju många värderingsskillnader i politiken. Jag har försökt säga att jag tycker det här att man försöker demonisera varandra när man tycker olika om värderingar. Både om internationalism och nationalism. Man brukar ta exempel med Sverigedemokraterna eller med planekonomi med Vänsterpartiet. Men man måste ju inte demonisera varandra för det och projicera en, liksom en nattsvart bild av varandras avsikter. Man kan ändå tydliggöra att vi tycker olika om de här sakerna. Mm. Där tror jag nog politiken har en del att lära av. Till exempel skulle jag säga det religiösa samtalet där man kan tro och tycka väldigt olika men ändå ha respekt för varandra. Mm. Det skulle politiken... För det här måste ju varit en fråga också hemma. Förhållandet till Sverigedemokraterna, tänker jag. För det har ju handlat väldigt mycket om ett värderingssamtal kring från olika politiska partier. Men hemma hos oss så pratar vi pratar om alla frågor. Så det här är ingen fråga som är skild från det. Och om det är i den värld som jag lever i, så är det också just den här frågan att man pratar med alla människor. Att man ser det bästa i alla människor. Att man utgår ifrån att om vi har en öppet samtal, en öppen dialog, så kommer vi komma längre än om vi inte har det. Den frågan är liksom, det är en del av mitt DNA. Mm. Så den är helt okomplicerad. Det är också, försvinner den i politikens hetta ibland? Det tror jag. Mm. Det tror jag absolut. Och jag tror samtidigt att i den meningen så att det skulle innebära att man kompromissar med sina egna värderingar. Det förstår inte jag. Då har man nog en ganska svag syn på sina egna värderingar. Ja, men det är verkligen så. Att jag talar med människor som är icke-troende betyder ju inte att jag blir sån. Mm. Mm. Så att i den meningen är det i köksbordssamtalet så är ju värderingarna en jätteviktig del. Lika viktig är förhållningssättet att vi pratar med varandra. Mm. Dialog, öppenhet, allt det där. Ni träffades för väldigt länge sedan. Inte så länge sedan. Tycker du inte? Ni var väldigt unga om jag säger så. Inte för länge sedan. Ni firar 30 år tillsammans, men ni träffades för vadå, 30... Ännu mer sedan. 7 år sedan. Mm. Ja. Vi var gifta i 30 år faktiskt. Ja, vi hade tänkt att vi skulle fira med, snart i september. Vi skulle fira med en jättestor fest. Den känns väl lite osäker just nu, den festen. Där ser man, är det unga par? Ja, herregud, ja, precis. År sedan, ja. Men du var 5. Det fanns alltså färgfoto på den tiden, vill jag ändå understryka. Vi fick inte tag i det. Men du var 15. När vi träffades. Ja. Vad såg du hos Ulf då? Ja, men var du barmhärtig? Nej, jag såg ju den här... Som fortfarande är grejen på något sätt. Den nyfikna, drivande, doer. Någon som vill något, som gör något. Och som jag liksom... Tyckte han var snygg? Och så. Ja, absolut. Det tycker jag fortfarande. Det är obegripligt. Det brukar vara sånt som det en 15-åring ändå också tittar på. Ja. Mm. Birgitta hade så djupa intressen på den tiden. Så. Men du tyckte hon var lite efterhängsen, har jag hört att du har sagt något. Men kan man säga så här, det var inte min förtjänst att vi blev ett par, om jag uttrycker mig diplomatiskt. Låg på. Hon låg på, hon var tydlig. Mm. För då var hon, vad är det mellan er, 2 år? Nej, vi är 5 år. 5 år är det ju för 17. Alltså, jag var en motorcykelåkande lumparkille i 20-årsåldern. Och hon var 15? Precis, det var lite genant, ärligt talat. Mm. Men vad var det som gjorde att du föll till slut?
Nej, men det var nog en kombination av på temat att man förblir sig ganska en enorm generositet, en enorm omtänksamhet om både om mig och andra. Släppte inte taget heller. Hon släppte inte taget. Envishet är ingen dålig egenskap, varken i livet eller i kärleken. Så det var sen det här att det, jag har ju rätt mycket ordning och reda, så att säga. Mm. Är du pedant? Nej, jag har ett rykte om det, men jag önskar att det vore sant. Jag tror inte det är riktigt sant, men jag är ganska mycket ordning och reda. Man bestämmer sig vad man ska göra och så gör man det. Birgitta är mycket mer infall. Vänta nu, vad ska vi göra idag? Var ska vi resa? Ja, nu reser vi ingenstans alls. Men det här är första gången någonsin där vi inte har liksom planer på att åka någonstans, se något nytt eller göra någonting. Mm. Och det är ju mer frustrerande för Birgitta än för mig som tycker att vara hemma är helt okej också. Så att, De här tre döttrarna som ni återkommer till hela tiden, som har suttit hemma med dig, förstår jag, och jobbat hemifrån som på distans nu, som många har gjort. De är adopterade från Kina, som jag vet ni har ett starkt förhållande till. För ni har både bott där och barnen har varit där mycket. Var det en barnlängtan som ni fick vänta länge för att uppfylla, eller vad handlade det om? Jag tror den resan är väldigt lik många människor som vi delar med jättemånga svenskar. Att vi gifte oss tidigt, vi träffades jättetidigt, vi gifte oss tidigt. Att vi skulle bli föräldrar var liksom självklart, som det är för många. Det blev inte så. Vi väntade, alltså jag ska inte säga att den där längtan var jättelång, därför att vi var också mitt i ett liv som var väldigt spännande och vi var fortfarande ganska unga. Men vi bestämde oss ganska fort för att adoption var liksom en viktig väg framåt. Och det blev ju så, det blev ju jättebra. Jättebra. Och ni, det är lite intressant, för vi var ju så många människor i den situationen. Man håller på med den här, ska vi säga, biokemiska fabriken, provrörsbefruktning och så, som jag har all respekt för. Men inte minst Birgitta sa ju väldigt tidigt att liksom, alltså det finns fler sätt att bli förälder på också. Och det finns också barn som behöver familj. Så vi var rätt tidiga på att bestämma att det... Och det var ni överens om? Ja, jag skulle ljuga om jag inte sa att det var Birgitta som sa det först. Men nej, väldigt snabbt tyckte jag var överens om detta. Och så hade vi som sagt, vi hade en relation, vi hade varit ganska mycket i Kina, så när vi väl hade fattat det beslutet så var det ganska naturligt också. Men just eftersom det är en fråga vi delar med många, man behöver inte bli allt för privat, men vi gjorde provrörsförsök. Och när man har gjort det så vet man vad man går igenom. Som inte någon annan kan föreställa sig. Och jag blev ganska snabbt rätt tydlig med att det här tänker inte jag. Jag klarar inte, jag vill inte det här. Och då blev det här jättebra. Och jag är väldigt, väldigt glad för det. För det var ju en väldigt pressad situation förstås. Och då blev det också naturligt att ni bodde där ett tag. För det här intresset, ja, det här intresset har ju liksom växelspelat kan man väl säga. Jag hade jobbat en hel del i Kina redan innan tjejerna kom in i vårt liv. Men eftersom de har de rötterna och vi har ett intresse för land och språk och kultur och så har vi liksom hållit de där intressena levande bredvid varandra hela tiden. Och nu läser de kinesiska allihopa, eller är så? Med varierande entusiasm och utan att gå in på detaljer, varierande framgång. Nej, men alla tre har grundkoll. Vad säger de då om det här att en sak är att, för livet förändras när du blir partiledare, du blir en frontfigur på gott och ont, är det ju om man är en familj. Och sen så är det ju så att blir en borgerlig regering så är det väl troligt att det är du som blir statsminister. Och det innebär ju ett begränsat liv på många sätt i den värld vi lever i idag. Hur pratar ni om det hemma? Ja, vi pratade ju om det redan för några år sedan när det var val. Och de är ju medvetna om att det ingår så att säga, i riskbedömningen när man har ett sånt här jobb. Jag tror de är ganska vana vid den här rent politiska och offentliga... De har till och med varit med i någon valfilm. Ja, absolut. Alltså, det är de med på. Ja, precis. Det är faktiskt, precis. Så att jag tycker inte det, utan den professionella delen tror jag är ett mindre bekymmer. Och med det här ska vi säga, upplevelsen att vara lite bevakad, upplevelsen att ständigt bli recenserad och sådär. Den tror jag plågar dem, för de har inte, liksom, jag har ändå aktivt valt detta och gått in i det här med öppna ögon. Och haft det ganska stor del av mitt liv dessutom. Så att...
Men det som du, vi valde ju, och det är ju en diskussion vi har haft hela familjen, de har varit med ganska mycket. De har varit med på film. Och... Kanske ska ta de gamla med, de är inte nu är det små. Ju inga små barn. Nu är de ju 17, 17 och 20. Det är tvillingpar. Mm. Och, och de har ju varit med på filmer och de har varit med på möten. Och varit med. Och det har ju vi också valt av det skälet att vi skojade mycket om oss att nu risken är att Ulf flyttar till partiledarplaneten pratar vi om. Vi pratar mycket om partiledarplaneten hemma. Och då har vi ingen kontakt. Nej. När man är helt uppslutad. Man är i sin egen rymd men då sen dyker man ner till den vanliga världen ibland. Och det har varit en kamp liksom, att vi lever i en gemensam värld. Mm. Och då ibland måste vi vara med i partiledarplanetens värld. Och ibland vi måste ta emot den här mannen när han kommer hem. Och hur är han då menar du? Inne i sina tankar? Jo, men det är klart. Kommer man från en partiledardebatt i TV4 och rakt hem till köksbordet så är det två olika världar. Mm. Och vi måste försöka... Har ni suttit hela familjen och följt den då? Absolut. Mm. Då vet ju ni vad han har hållit på med. Ja. Men vi kommer hem och sen pratar vi fotboll eller vi pratar hunden eller vi pratar något annat. Men att få ihop de här två världarna, det är ju liksom hela... Annars tror jag att man överlever. Mm. Och därför har de varit med. Det är helt olika liv också. Ja. Och liksom att man, familjen lever ett liv och som är helt separerat och så... Nu bor vi bor ju i Strängnäs. Jag kan åka hem nästan varje dag. Ja, men det är också en liten bit att åka. Jo, det är det. Men det, är ju inte, det finns ju faktiskt människor som bor på många timmars avstånd. Som lever helt olika liv. Och vi vill inte ha det på det sättet. Utan livet måste ändå hänga ihop. Även om man har lite udda jobb. Och då har du sett det också som viktigt att du kommer hem. Mm. Oavsett hur sent det blir. Ja, nästan alltid. Mm. Nästan alltid. Och helgerna då? Som är, det går inte att freda dem när man är på... Det är ju jour. Jo, men så är det ju. Det kan ju vara partier som har partiråd och det kan vara alla möjliga saker som kan hända. Nej, men jag är rätt tjejerna så... säger, kan inte du skjutsa oss till fotbollen? Kan inte du vara med på matchen? Precis. Jag tycker ändå, med risk för att bli recenserad, att det har funkat ganska bra ändå. Ska jag säga. Dels tycker jag att jag har många brister, men jag tycker jag är ganska bra på det här med på av. Vi har ju en hund som är en Welsh Springer Spaniel som man brukar säga han har en on-off-knapp. Det har antingen, du också. Det har jag också. Antingen ligger man platt på golvet eller så är man liksom i full aktivitet. Mm. Och jag tycker jag har ganska lätt ändå att ställa om från det här superprofessionella till att stänga av det helt och hållet. Men ibland kan det vara ganska korta avstånd mellan det här på förstås. Så det kan visa en bild. Jag tror vi har en bild på dig och er, Vove, för det är en del av familjen. Ja, det är precis. Som tar er ut i skog och mark, naturligtvis. Verkligen. Men är det så att ni alltid har delat politiska värderingar? Det får man väl säga. Är du moderat? Ja, det har inte alltid varit. Inte under hela mitt vuxna liv så har jag inte alltid röstat på Moderaterna. Nej. Det kan jag inte säga. Jag blev medlem. Vad är du säger? Jag blev medlem i Moderaterna dagen efter Ulf blev partiledare. Det tyckte jag, det kände jag liksom att... Vi gör det här ihop. Skulle det gå att leva ihop om man röstade eller hade helt olika politiska värderingar, tror ni, som delar så mycket? Du talar ju om att man ska lyssna på alla och man ska låta... Jag tror absolut att det går. Jag skulle säga att det skulle vara, för mig skulle vara sorgligt om man inte kunde leva ihop och älska varandra bara för att man tycker olika om politik. Med all respekt. Alltså, politik är viktigt, men alltså, politik är inte hela livet. Alltså, då tror jag man förstorar det våldsamt. Mm. Gro Harlem Brundtland i Norge vet jag hade en man som var högerut och hon var socialdemokrat. Och de levde väl och lever ju väldigt länge tillsammans. Ja. Hörrni, det som är stundar nu är snart en valrörelse och då blir det väl den där partiledarplaneten ordentligt, va? Mm. Den tar över en del då. Ja, förbereder ni er hemma för det då? Just nu förbereder vi oss för att fira påsk. Ja, det är för oss som lever i kyrkan så är det rätt viktigt. Ja, det är en stor del. Hur mycket är Ulf engagerad i ditt liv? Ja. För, alltså, nu kan man ju inte fira gudstjänst på det sätt som vi vill. Men är det långfredag så är det långfredag. Är det påskdag så är det påskdag. Mm. Och det firar vi hemma. Och det är viktigt även om man inte kan vara i kyrkan. Mm. Och på det sättet känns faktiskt valrörelsen långt bort. Ja. I köksbordsdiskussionerna så är den långt bort. Så är den långt. Nu är vi här. Det är ju så också att du växte upp med att vad ska man säga, motvalls. Var det inte så? En del har beskrivit som att familjen var, ni gick er egen väg mycket. Jag ska inte överdriva, men mina föräldrar var mycket så här att, liksom att man ska göra sin egen sak. Ja. Jag brukar skoja om det här uttrycket, vad ska grannarna tycka, vad ska grannarna säga? Det var en sån här skämt hemma hos oss. Man gör som man själv vill.
Och det skulle man inte bry sig om? Man skulle inte bry sig så mycket om vad andra. Gå din egen väg och så. Det var ganska viktigt. Och det var inte så att de hade några extrema. Det var liksom inga konstiga vägar. Men att stå upp för sig själv och sin egen ståndpunkt. Mm. Det var ganska viktigt hemma hos. Hur mycket nytta har du haft av det? Mycket tror jag. Alltså, jag har ju väldigt mycket med mig av den här liten, att alla kan. Om man bara anstränger sig så kan man väldigt mycket. Men min mamma var ju mycket så. Liksom, att ta i ordentligt, jobba hårt. Ansträngning var nästan viktigare än resultatet. Mm. Och bry dig inte om vad andra tycker? Nej, om lite du tror så. På det. Kanske inte på ett hänsynslöst sätt naturligtvis. Men ändå det här liksom, att inte vara så ängslig. Och det tycker jag har fått med mig. Att inte vara... Om man tror att det man gör själv är rätt och riktigt, då ska man stå för det. Sen behöver inte alla tycka att det är bra. Och du, din mamma har ju betytt mycket, jag har förstått. Och du har också berättat om att du förlorade henne i covid som så många andra, eller sviterna av covid som så många andra har gjort. En väldigt speciellt sista besök måste det ha varit. Ja, det var helt förfärligt faktiskt. För hon inklädd i hon klarade sig själv länge och sen till slut gick det inte. Hon var tvungen att komma in på ett fint äldreboende i Eskilstuna. Och han ju bara komma in. Vi hann i stort sett inreda rummet. Mm. 10 dagar. 10 dagar. Mm. Och sen så blev hon smittad och så fick vi besöka henne i fullständig sån här liksom rymddräkt nästan. Mm. Och det var liksom... Ett svårt år har det varit för många. Och din mamma har fått vaccin. Mm. Så att hon får vara med under påskfirandet. Det är så. Hon får vara med och fira påsk. Hon fick sin andra spruta för 3 veckor sedan. Mm. Och vi har kramats. Mm. Vi hade pizzafest häromkvällen. Ja, för det är ju så, det är verkligen som ett otäckt lotteri vem som har drabbats och inte. Verkligen. Och det är ju många som har fått erfara det. Hörrni, vad trevligt att ha er här och hoppas ni får en riktigt trevlig påsk. Mm. Vad gör ni om man ska fira det på det sätt som du tycker man ska göra? Det är många som glömmer att det är en religiös högtid. Vi är hemma. Mm. Vi har närheten till domkyrkan. De flesta kyrkor i Sverige är ju öppna i påsk. Och på långfredagen så kommer vi vara i kyrkan. Tända ljus och så. Och även på påskdagen. Mm. Det är viktigt för mig, och jag sörjer förstås att vi inte kan fira gudstjänst. Stängs domkyrka är liksom på plats 700-900 personer och där får vi inte vara. Nej. Men man kan gå dit och det kan alla göra, tänker jag. Man kan gå in där och bara öppna. Känna av det där kyrkorummet. Ja, det är härligt. Och äta påsk kan man ju i alla fall. Det gör man inte på långfredagen. Nej, just det, det var jag fel dag igen. Hörrni, tack för att ni kom och ha som sagt en trevlig påsk. Tack, detsamma.